Och så, välkomna hit till den här presskonferensen idag som handlar om det förslag som vi har drivit tidigare om gratis busstrafik i Borås stad för alla pensionärer. Och som vi nu kan ge besked om att vi kommer att genomföra. Det kommer att genomföras från och med den 1 juli nästa år. Under förutsättning att vi får alla klart med västtrafik, vilket vi helt övertygade att vi kommer att få. Det kommer att omfatta då alla som är folkbokförda i Borås kommun. Det kommer gälla hela kommunen. Det kommer gälla alla de som är över 65 år. Och bussresorna kommer vara gratis enligt samma principer som gäller i Göteborg. Det vill säga under lågtrafik. Och lågtrafiken är definierad som vardagar 8.30 till 15.00 och efter klockan 18.00. Lördagar och söndagar, helger och aftnar. Då kommer det vara gratis. Så man kan åka, eller man kan uttrycka sig på ett annorlunda sätt. Man får åka gratis alla tider på dygnet med undantag av 6.00 till 8.30, 15.00 till 18.00 vardagar. Kostnaden för detta beräknas bli i varje fall på halvårsvis någonstans mellan 5 till 6 miljoner kronor för halvåret och kanske runt 10, 11, 12 miljoner på helårsbasis. Det kommer finansieras via den pott som kommer finnas i kommunstyrelsens förfogande i budgeten som vi sedan kommer redovisa lite närmare när vi väl kommer fram till att presentera budgeten för kommunstyrelsen. Och skälet här vi lägger den här potten är att vi vet nu inte exakt på kronan hur mycket det kommer att kosta, utan det här är en uppskattning 5 till 6 miljoner på halvårsbasis. Det är förslaget. Tom, vill säga något mer? Det här är ju någonting som vi har tyckt var viktigt när det gäller satsningar på kollektivtrafik hela tiden. Och någonting som egentligen skulle ha genomförts under förra mandatperioden. Och nu tar vi då upp den bollen som tappades under förra mandatperioden och faktiskt genomför det här. Och nej, det finns inte så mycket att tillägga. Det är ju en del av de satsningar på kollektivtrafiken som vi vill göra. Och som sagt, det kommer igång på halvårsbasis nu i och med budgeten. Så de praktiska frågorna är tänkt att Västtrafik ska få ett halvår att reda ut. Ja, fritt fram för frågor. Det var ju det jag visste. Jag behöver.